Vi konstaterar att förstagångsmamman har ju konstant blivit äldre de senaste åren. Men nu verkar den här kurvan då plana ut enligt Statistiska centralbyrån. Från 24 till 28 år har medelåldern stigit i en stadigt uppåtgående kurva sen 60-talet. Men sen 2000-talet så planar den tidigare såklart uppåtgående kurvan ut. Ett lite kul konstaterande tycker jag. Jag går över till kvinnor i en helt annan situation. Det handlar om IKEA-katalogen som fick enorm kritik när man i Saudiarabien valde att radera bort alla kvinnor från katalogen. Man insåg att det här kanske inte var det smartaste. Nu är de tillbaka, kvinnorna, i katalogen. Det är lite skillnad på den svenska och den saudiarabiska. Man har tagit bort en sovande kvinna, bytt ut mot en skäggig farbror. Men man har i rättvisans namn stoppat in en kvinna i någon annan situation där. Så att det liksom ska vara jämnt i alla fall. Man kan väl säga att IKEA tog åt sig av kritiken. I helgen så avslutades ju Folkpartiets landsmöte i Västerås. Ett möte som passerade helt utan skandaler. Ja, det gör det inte alltid. Vi toppar idag, eller dagens topp 5 handlar idag om makthavarnas pinsammaste citat. Det är klart att Malmö som tredje rikets största stad måste ha en anläggning. Ja, visserligen är Malmö Sveriges tredje största stad, men tredje rikets största stad, det har den tack och lov aldrig varit. Kristin Axelsson, dåvarande ordförande för Socialdemokraterna i Malmö, svänger om orden lite när hon går bom i en intervju. Och så har jag självklart talat med både familj och med drottningen. Och vi vänder på ett blad, ungefär som ni gör i era tidningar, och ser framåt istället. Kan vara ett av kungens mest kända citat. Påståendena om otrohet, festande och kaffeflickor mötte kungen med det här citatet som nu har blivit klassiskt på en presskonferens som skulle handlat om den årliga älgjakten. Det har aldrig varit så mycket journalister på den där älgjakten och det har aldrig pratat så lite om älgjakt. Nej. Om du blir tillfrågad av valberedning av Sven Hulterström om du kandiderar, blir svaret nej. Ja. Finns det något som kan ändra på detta? Nej. Så du kommer alltså inte under några som helst omständigheter att bli partiledare och statsminister? Nej. Nej, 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 sa Göran Persson när han blev pressad av Jonas Gummesson om han skulle bli statsminister eller inte. Och hur blev det? Ja, men han blev statsminister, va? Ja. Och vad jag kan ha sett här så har kommissionen gjort beräkningar på vad den här strategin kommer att kosta. Och det är alltså 400 000 euro. 400 000 euro motsvarar ungefär i svenska kronor 40 000 miljarder kronor. Och det är väldigt mycket pengar. Ja, det är väldigt mycket pengar. Det är så otroligt mycket pengar. Margareta Sandstedt från Sverigedemokraterna har förstås rätt när hon talar i riksdagen 2011. 40 000 miljarder kronor är fruktansvärt mycket pengar, men det är helt fel. 400 000 euro motsvarar ungefär 3,5 miljard svenska kronor. Should not have sexual relations with that woman, Miss Lewinsky. USAs tidigare president Bill Clinton drog en chansning och ljög lite om sin relation med praktikanten Monica Lewinsky i Vita huset. Och det här är en av de mest uppmärksammade blånekningar genom tiderna. Det gick ju lite käpprätt där åt skogen kan man väl säga för presidenten när det visade sig att Monica Lewinsky i detalj kunde beskriva presidentens Könsorgan. Och hon hade också lite lämningar av presidenten på sin klänning. Lämningar? Jag vet inte vad jag fick det ifrån. Nej, det var... Vad skulle jag säga? Ja, men fläckar kanske. Fläckar. Ja, precis. Ja. Förlåt. Just det här momentet kan också gå till stor. Ja, visst. Det här kommer de att köra på rum. Lämningar. Ja, du vet ju vad jag menar. Ja, jag vet vad du menar. Ja. Det var jättegulligt. Ja, fotboll ska det handla om imorgon. Jäklar, förlåt vad vi ska sända ifrån Friends Arena under nyhetsmorgon. Tänker vi verkligen snacka upp det som komma skall. Sverige mot Portugal. Vi har ju 0-1 på tavlan efter den första matchen. Ronaldo gjorde det enda målet. Nu gäller det för Sverige att göra
två mål till det. Ja, två mål. Och framförallt inte släppa in några mål, har jag förstått. För det är inte bra om det händer. Nästa gång så släpper inte bollen, Zlatan bollen bakåt Sebastian Larsson. Nästa gång så gör han mål själv. Mm. Kul. Ja, det ska bli fantastiskt kul.